Välkomna till den här lektionen om e-böcker och e-boksläsare. Till skillnad från mycket annat som jag tagit upp på den här kursen är det här inte fråga om uttryckliga tillgänglighetshjälpmedel. Däremot finns det en tydlig tillgänglighetsaspekt. E-böcker kan ju anpassas efter användarens behov och förutsättningar på ett helt annat sätt än tryckta böcker. Dessutom, eftersom de distribueras digitalt, så går de ut med litteraturen utan att låntagaren behöver ge sig fysiskt till biblioteket. De läsare som är beroende av bibliotekets bestånd av storstilsböcker får nu ett helt nytt utbud. Men vad är då egentligen en e-bok? För ett par år sedan gjorde KB en e-boksutredning där man tog upp en vanligt förekommande definition av e-böcker som en elektronisk version av en tryckbok. Samtidigt konstaterar man att inlästa ljudböcker och talböcker inte brukar kallas e-böcker, även om ju de också är digitala verk. Utmärkande är att e-böcker ringas in av institutioner med definitionsmandat. E-böcker är det som förlag och bibliotek och bokhandlare och liknande aktörer benämner som e-böcker. KB själv stipulerar inom ramen för utredningen att en e-bok är en textfil som görs om till ett filformat för att underlätta läsning på dator, surfplatta eller liknande. Man betonar mer att det finns en funktionalitet som efterliknar pappersboken och främjar läsning av långa texter, snarare än om det finns en tryckt förlaga eller inte. Den här utvecklingen att gå från en tryckt bok som förlaga till att handla mer om ett filformat med en viss läsvänlig funktionalitet, det speglar e-bokens historia. Följer vi begreppet historia så hamnar vi i tidigt 70-tal. Projekt Gutenberg brukar benämnas som ett pionjärprojekt för att digitalisera litteraturen. Det handlar om att skapa digitala motsvarigheter av upphovsrättsligt fri litteratur. Och det är fortfarande ett viktigt basbestånd. Om man laddar ner fria e-boksklassiker så kan man se att de ofta har sitt upphov i projekt Gutenberg. Vid den här tiden är det självklart att den digitaliserade litteraturen har en tryckt förlaga. Det handlar om elektronisk version av en tryckt bok. Därefter går utvecklingen vidare. Nya filformat introduceras i syfte att erbjuda intressant funktionalitet. Den här kanske något avskräckande bilden är från Wikipedia och en översikt över olika e-boksformat som man kan erbjuda. Samtidigt tas olika läsredskap fram. Men hela den här utvecklingen sker lite i skymundan och det blir ingen större framgång. Utom kanske inom mer slutna marknader som akademisk publicering. Först när Amazon släpper sin läsplatta Kindle så sent som 2007 tar e-boksmarknaden fart på allvar internationellt. Vad Amazon lyckas med är att skapa en kombination av enkelhet, utbud och pris. Och sedan dess har e-böcker fått ökad betydelse. Vad Amazon också åstadkommer är att skapa en marknad för självpublicering. Man kan nu själv ge ut sin e-bok och sälja direkt till läsarna. Och det gör också att den här idén om att e-böcker har en tryckt förlaga försvinner allt mer. E-boken blir allt mer ett sätt att paketera och sälja en text med en viss läsfunktionalitet. I den här tiden är e-bläcksbaserade läsplattan det viktigaste redskapet för att läsa e-böcker. Nästa milstolpe sker 2010 när Apple lanserar iPaden. Sen följer Android-baserade plattor. Surfplattan är lite dubbel ur läsfrämjesynpunkt. Å ena sidan finns det mycket som kan distrahera från läsning. Kolla sociala medier och mejlen och surfa och spela spel och sådär. Men samtidigt så sänker den trösklarna eftersom man inte behöver skaffa ett särskilt redskap för läsning utan kan använda något som man ändå har skaffat av andra skäl. Surfplattan gav också helt nya möjligheter för böcker som integrerar multimedia med texten. Och det visar också hur svävande e-boksbegreppet är. Här ser vi T.S. Eliots The Wasteland som app. Och den innehåller förutom texten en rad olika inläsningar, filmade framförande av texten och lärda kommentarer och inskannat originalmanuskript och massa annat godis. Samtidigt är det inte fråga om ett visst filformat utan precis som andra appar så är det snarare programvara. Hur e-boken kommer att utvecklas framöver och definieras i framtiden får vi nu lämna därhän. I det här sammanhanget kommer vi att titta på e-boken främst som en e-pub-fil. E-pub är ett filformat som är på väg att bli branschstandard. Det är ett fritt format, ägs inte av något företag och omfattar i sin senaste version e-pub 3 även DAISY-specifikationen. Så här kan man se hur olika format konvergerar. Det som är utmärkande för e-pub till skillnad från till exempel PDF är att det är ett format som anpassas efter skärmstorleken. Det är alltså inte en fixed layout utan kan flöda om och anpassa sig till olika visningsstorlekar. Vidare kan det vara bra att skilja mellan fria e-böcker, e-böcker utan kopieringsskydd och kopieringsskyddade e-böcker. Ofta klassiker utan upphovsrätt och fria verken, men det kan också vara titlar som upphovsrättsinnehavaren valt att släppa som fria filer av olika skäl. Ur tillgänglighetsvinkel är dessa fantastiskt bra eftersom man utan inskränkningar kan dra nytta av teknikens möjligheter. Fria e-böcker kan läsas av alla program som stöder filformatet och de kan också konverteras till lämpligt format av gratisprogram som Calibre.
Kopieringsskydd är e-böcker, oftast kommersiella e-böcker från de stora förlagen. Böcker som säljs i Sverige har vanligen en vattenmärkning, digital signatur som är möjligt att spåra köparen och filerna kopieras och sprids i fildelningsnätverk. Dessa vattenmärkningar begränsar inte vad man kan göra med filen och är därför inget hinder för tillgängligheten. I bibliotekssammanhang används dock vanligen Adobes kopieringsskydd. Man måste ha ett så kallat Adobe ID. Det är en förutsättning för att tidsbegränsa åtkomsten till boken, det vill säga ett simulerat lån. Tyvärr innebär det också att tillgängligheten begränsas. Man kan inte längre välja vilket läsprogram man ska använda. Vi ska nu ladda ner e-böcker och titta på två olika e-boksläsare. Apples iBooks och Bluefire Reader. Nu ska vi titta på fria e-böcker och Apples egen e-boksläsare iBooks. Låt oss börja med att ladda ner en EPUB-fil. Jag kan öppna Safari och gå till Litteraturbanken. Litteraturbanken är ett samarbete mellan Svenska Akademin och Göteborgs universitet bland annat. Och de ger ut svenska klassiker, vanligtvis upphovsrättsligt fri litteratur, i fina utgåvor. De har ju en hel del EPUB-filer, men även andra filformat. Tittar man här i vänstra menyn så finns det rubriken EPUB-filer. Och där listar de allting som man kan ladda ner som EPUB. Nu tänkte jag att vi skulle titta på det relativt nystartade Selma Lagerlöf-arkivet. Det är ju en underavdelning på Litteraturbanken där de ger ut alla Selma Lagerlöfs böcker som gavs ut under hennes livstid. I vänstermenyn kan vi se verk och titlar i Litteraturbanken och då får vi upp en lista över allt som finns där. Ni ser att det är e-text och det innebär att de publicerar på en webbsida ungefär som HTML-filer. Och sen EPUB. Klickar vi nu här så får vi en översiktssida om verket. Och på nytt valde att välja mellan e-text och EPUB. Jag klickar på EPUB-filen och nu får jag upp då en sida där jag då kan ladda ner det här. Öppna det i något program. Och i och med att jag har iBooks installerat så dyker det upp som ett val direkt här. Men ska jag klicka på den andra länken, öppna i, då ska jag kunna välja något annat program som stöder EPUB-formatet. För det är ju flera läsprogram som gör det. Och nu har vi laddat ner boken till iBooks. Och vi kan börja bläddra mellan sidorna här. Och när man bläddrar så här så kan man se att när man rör sidan över skärmen här så simulerar den rätt mycket en fysisk bok. Ni ser att det ser ut som en papperssida. Tittar man noga kan man till och med se igenom och se skuggor och text på andra sidan. Så det här är ett gränssnitt som väldigt mycket försöker återskapa upplevelsen av att läsa en tryckt bok. Men jag kan också ändra det om jag vill. Jag kan välja istället en rullningsvy. Och över till det så blir allting istället en enda lång scrollsida. Jag har inga sidor att vända utan allting är som en lång webbsida eller som en textrulle. Så det kan jag göra efter vad jag känner. Under de här A och stora lilla A så finns övriga inställningar. Jag kan förstora typsnitt och jag kan ändra typsnittsfamilj. Jag kan ändra bakgrunden från vitt till CP-färgad eller ha ett nattema. Och då blir ju skärmen inverterad så att det blir svart bakgrund och vit text. Om jag vill så kan jag ha ett automatiskt nattema och det innebär att när belysningen blir tillräckligt låg så går den automatiskt över då till att invertera färgerna. Och här uppe så kan jag också styra då graden av ljusstyrka på skärmen. Sen finns ju standardfunktionalitet som att jag kan söka i texten eller att jag kan sätta ett bokmärke på sidan. Om jag markerar en stycke text så kan jag också markera det här, välja en färgmarkering exempelvis. Och jag kan också förse texten med en anteckning. Och det är ju snarlikt vad som finns i olika typer av läsprogram. Men vad ni kanske såg
när jag gjorde den här markeringen. Det var ju också att valet läs upp dök upp. Man kan alltså läsa upp markering. Och det hör ni inte just nu, för det dyker inte upp på den här inspelningen. Men det blir alltså en uppläsning precis på vanligt sätt. Och andra typer av talsyntesstöd fungerar på liknande. Jag kan ha voiceover inställt och få allting uppläst, både innehållet i texten och hela gränssnittet. Och jag kan välja den här funktionen läs upp skärm. Och då börjar den då läsa och fortsätter sedan läsa tills jag stoppar. Även om jag har inställt på en sån här sidvisningsvy så att jag måste bläddra mellan sidorna, så fortsätter den även där att läsa hela tiden. Så att det blir en kontinuerlig uppläsning om jag sätter igång och läser upp skärm. Och det är ju väldigt praktiskt. På så vis finns det ett talsyntes och ett uppläsningsstöd utan att jag måste ha allting inställt på voiceover. Om jag går tillbaka till biblioteket här nu, så kan jag organisera de här boksamlingarna på olika sätt. Med att klicka på böcker så kan jag skapa en ny samling. Och exempelvis nu skapa en underavdelning för allting av Selma Lagerlöf eller liknande. Jag kan också växla till PDF-filer. För det här är ju också en bra PDF-läsare. Och precis som när det gäller EPUB-filer så finns det stöd för uppläsning i PDF-erna. Så det fungerar bra för olika typer av filer. Men vad som däremot inte fungerar, det är ju de filer som är kopieringsskyddade. Se om jag lånar e-böcker som är skyddade med Adobes kopieringsskydd, det vill säga sådana böcker som biblioteken erbjuder via Elib och Katingo. Det första man ska göra är att skaffa sig ett Adobe-ID. Då går man till Adobes webbplats och skriver in namn och e-postadress och skapar sig ett lösenord. När väl det är klart så kan man då ladda ner appen Bluefire Reader och sen koppla den appen till Adobe-ID. När man går in första gången så brukar man få en sån fråga, men har man väl gjort det så kan man sedan hitta de här uppgifterna på Bluefire Reader under informationsfliken uppe till höger, och under Accounts där står det att den här plattan är, eller läsappen är, auktoriserad mot ett visst Adobe ID-konto. Och man kan avauktorisera den om man behöver byta konto i framtiden. Det här med att skaffa Adobe ID och koppla appen till det är ju lite meck i början. Men det är ju en engångsfråga. Om man väl gjort det så behöver man ju liksom inte göra om det sen. Utan då behöver man inte tänka på det i fortsättningen. Så då är allting klart. Då kan vi gå till en webbsida, en bibliotekssida, för att se på ett e-boksutbud. I det här fallet går vi nu till den nya regionala Elib-portalen som delas av ett 25-tal bibliotek i Västra Götaland. Men ni kan ju givetvis testa och öva på er egen e-bokssida. Och det första vi ska göra här, det är att logga in. När vi har fyllt i lösenord och lånekortsnummer och PIN-kod och loggat in, så kommer vi fram till en sida här där det står de lån som vi har aktuella. Och just i det här fallet kan vi se att det fanns en bok lånad redan. Och då ser vi också att det finns två läsmöjligheter här. Man kan läsa direkt i webbläsaren eller också ladda ner. Det är ju framförallt det här med att ladda ner och testa appen Bluefire Reader som vi ska visa här. Men vi kan också visa att det numera finns en läsmöjlighet i Elibs variant. Där jag kan nå texten direkt i webbläsaren. Behöver alltså inte ha en app installerad. Och jag behöver egentligen inte heller ha ett Adobe ID, utan jag kan läsa direkt. Det är ju väldigt bra. Jag kan bläddra på sidorna här och jag kan göra olika inställningar även här då, av storlek och så. Tyvärr funkar då inte talsyntesen på iPaden eller läs upp markering eller läs upp skärm när det gäller innehållet i texten, just på grund av kopieringsskyddet. Det sägs enligt Adobe vara så att om man använder programmet Adobe Digital Editions på en stationär dator så kan det funka med skärmläsare. Så har man VoiceOver på en Mac eller JAWS på en PC
och använder Adobe Digital Editions, då kan man läsa e-böckerna på en dator i det här webbformatet. Men på en iPad eller en iPhone så funkar det inte då. Men i alla fall, det finns den möjligheten. Nu kan vi testa ett lån från start. Och vi kan ju då prova Caitlin Moran här som jag är reklam för. Och då klickar man på låna. Och i det här fallet så fanns det inte möjlighet att läsa direkt på skärmen. Utan det är någonting som bestäms av respektive förlag. Då har vi bara valt att klicka på ladda ner. Nu får vi en sån här kopierings Adobe ID-relaterad fil. Och den kan då bara öppnas i appen Blue Fire Reader. För den enda app som jag har på den här plattan som är kopplad till ett Adobe-konto. Jag har laddat ner och jag kan nu välja då att läsa senare eller att läsa nu. Och väljer jag läs nu, då börjar min 28 dags lånetid att ticka. Ja. Sen kan jag bläddra texten på vanligt vis. Och under den här symbolen som ser ut med ett kugghjul settings så kan jag då ställa in sånt som jag vill för att passa mig. Och vad som är intressant här just i Blue Fire Reader är att det finns en advanced settings. Och då dyker upp många fler möjligheter till fininställningar. En intressant sak här är att de har med ett typsnitt. Vi ska se om vi får fram. Som heter Open Dyslexic. Som är framtaget just för att vara bra för dyslektiker. Och det är ju intressant att testa väldigt bra att det finns. Man kan ju inte ändra textstorlek, men man kan också ändra avstånd mellan raderna och marginal och sådana saker. Så att det är ganska många möjligheter att fininställa det efter behag. En annan bra funktion tycker jag personligen är som heter Swipe for Brightness. Det innebär att man drar fingret upp och ner över skärmen så kan man då påverka ljusstyrkan. Det här är väldigt bra för att då göra finjusteringar av ljusstyrkan. Om man exempelvis sitter på en utomhus och läser eller på en tåg eller liknande. Och de yttre ljusförhållandena växlar snabbt. Jag kan nu gå tillbaka här och ändra fonten igen. Ja, sen kan jag markera text. Och jag kan ju då highlighta och jag kan göra anteckningar och sådana saker på ett liknande sätt som i iBooks. Går jag tillbaka till biblioteket så kan jag strukturera det genom att skapa olika samlingar, också liknande iBooks. Och här finns också möjlighet att koppla Blue Fire Reader till ett Dropbox-konto. Dropbox är en sån här molntjänst som jag kan registrera mig för på nätet. Och jag kan få tillgång då till ett visst lagringsutrymme gratis och mer om jag vill köpa till. Så ska jag exempelvis lagra på mig en massa olika e-böcker då som jag själv äger och tillgång till. Så kan jag då ha en ganska stor mängd på nätet och sen bara plocka ner till appen det jag behöver just för stunden. Så behöver jag inte belasta lagringsutrymmet på min surfplatta så mycket. Under i:et här informationsfliken så finns det också möjlighet att lägga till Page Location Sync. Det vill säga att har jag den här appen på olika enheter, exempelvis på en telefon och en surfplatta och läser samma böcker, så kan jag då synka var jag är någonstans om jag ställer in det här. Så att om jag läser på telefonen på vägen hem och så kan jag plocka upp surfplattan i fåtöljen hemma och fortsätta på samma sida. Den här typen av synkning baserad på någon typ av molntjänst, det finns även hos Apples iBooks. Så att har man iCloud-konto där så kan man på alla enheter som delar samma Apple ID så kan man då synka var man är någonstans. Så detta var appen Blue Fire Reader.